Våld i kulturens namn. 70-talsspöke blir teater. Är det spekulation, debattinlägg eller rent av naiv våldspropaganda? Inte kan ett lejon vara en fisk eller en kräfta en oxe. Nu är det kaos i kosmos. Kvällsöppet reder ut begreppen. Elöverkänsliga är psykiskt sjuka. Socialstyrelsen backar inte trots kritiken. Kvällsöppet med Sivert Öholm. Ja, god afton och välkomna tillbaka till Kvällsöppet. Inte en minut av det här programmet kan ni missa. Sätt er väl till rätta. Det kommer att vara mycket täta minuter. Vi ska börja och uppmärksamma den här boken, författad av historiens värste våldsverkare. Och vi gör det dagen före 50-års minnet, skulle man kunna säga, utav att utrotningslägren, nazisternas utrotningsläger, befriades. Den här boken, den har kommit ut i en billighetsupplaga på svenska, som vilken annan pocketbok som helst. Det har väckt stor uppmärksamhet och det finns anledning att diskutera om den överhuvudtaget ska ges ut. Välkomna hit och välkommen hit förläggaren Kalle Hägglund. Varför gav du ut den här boken? Ja, jag tyckte att det var, den fanns inte att tillgå på bokhandlar, bibliotek och så vidare och så vidare. Så att, och med de tendenser som finns ute i samhället med främlingsfientlighet och rasism, så får vi gå tillbaka till de gamla dokumenten för att inte göra om samma sak igen. Det låter ju som ett vällovligt syfte när du säger det, men är det rimligt då att ge ut en sån här glättad upplaga, billig penning kan man köpa det här för, och så vet vi att den ligger i fickorna på skinheads och högerextremister? Ja, den kom ut 1970 också, och då var det också en pocketbok, så att det är ingen större skillnad. Och skinheads som läser den, det tror jag inte är så många som har gjort faktiskt. Jag tror det är vanligt folk, ungdom speciellt, som har läst den. Du tar lätt på det här, alltså på den kritik som du har fått? Ja, vilken kritik då, menar man inte ska ge ut den? Ja, onekligen har det ju väckt debatt om man ska ge ut den. Och, Ja, fast de som har varit emot att man ska ge ut den, de vill också att man ska ge ut den, men att man ska ge ut den så att väldigt få kan läsa den. Den här boken, den var ideologin som ligger bakom det vi kan se på bildskärmen här bakom. Bilder från utrotningslägren, bilder från nazisternas fruktansvärda verksamhet. 6 miljoner judar utrotades. Daniel Jonas, själv jude. Imorgon är det en märklig dag, en slags minnesdag. Vad tänker du när du tänker på den här dagen och det som hände? Ja, det är ju för oss judar är det här ju naturligtvis oerhört traumatisk upplevelse. Vi bär alla med oss minnen, inte egna erfarenheter, men via våra föräldrar. Det finns eller andra släktingar som varit med om det här på något sätt nästan. Och därför så är det ju för min del oerhört upprörande att den här boken kan publiceras. Det är en illvillig hets och hatpropaganda mot judar. Är det så att man har det här vällovliga syftet att bekämpa nazism, fascism, främlingsfientlighet, antisemitism, så måste det finnas mycket bättre sätt. Det man har gjort nu på sistone finner jag då vara mycket bättre. Det är nämligen att man uppmärksammar koncentrationslägerna. Hade Hägglund här velat bekämpa främlingsfientligheten, nazismen, så tycker jag det finns många andra sätt. Till exempel att aktivt bekämpa herrar som Faurisson och andra ledare. Faurisson som hävdar att... Ja, liksom David Irving och många andra som hävdar att... Judotroten aldrig ägt rum, förintelsereglerna aldrig funnits, ja, och så vidare. Jag menar, det är där man får sätta in stöten. Det här är ju bara till att hälla bensin på en brasa. För de som verkligen är intresserade av det här, det är ju nazister av olika slag. Och hittills så har publikationen av Mein Kampf bara, som jag känner till i alla fall, med några undantag skett av mycket obskyra förlag som har varit kopplade till extrema högerrörelser. Det är märkligt, alltså, Karek. Det är ganska typiskt. Alltså. Extrema högerrörelser ligger... Nu ska vi ha kunskap istället. Den är gett ut nyligen av Englands största förlag. Och den är gett ut i USA av stora förlag, så det är fel. Jag menar, du får inte ta för lätt på kunskap. Du måste ha kunskap. Du kan inte hoppa över de här dokumenten, även om de är obehagliga. För att det är lätt att göra dem som ger ut en sån här bok till nazister. Va? Men jag är inte nazist. Jag är antinazist. Och den som gav ut boken 1970, Timo Tjernekull,
Han var inte heller nazist. Men, Erwin Leiser skrev förordet och Stig Jonasson har gjort det nu. Så det är inga nazister som är med i det här spelet. Det kan ju vara ett sätt att skydda sig det här med att ha en bra förordskrivare och så vidare. Om du tar Fourisson till exempel som nämndes här. Den här franske professorn som mer eller mindre hävdade att detta har aldrig hänt. Alltså, detta leder ju till att massor av människor också, även här i Sverige. Det är därför man ska läsa den där. För att få veta att det har hänt. För det var receptet och det genomfördes. Och man tog väldigt lätt på boken innan det bröt loss. Men sen sa man att man inte visste något. En sån här bok inte ska ges ut? För det kan finnas grader av det här. Så utgivaren, det här är en glättad billighetsupplaga i pocketaffärer. Lätt att komma åt för vem som helst. Så att säga. Det kan ju möjligen vara ett argument. Det har också kommit ut i England och USA. Ja, pocketutgåva, okay. Så det är inget nytt. Det är så här att naturligtvis kan man inte stoppa en utgivning helt och hållet. Den måste finnas som ett dokument. Den måste finnas för studier. Men att ge ut den på det här sättet i en pocketupplaga glättar. Jag kan inte se att det finns några andra motiv än möjligtvis politiska eller ekonomiska eller både och. Får jag fråga Håkan Holmberg. 50 år sedan vi trodde att på något sätt vi hade avslutat antisemitismen. Åtminstone att vi hade fått upp ögonen för hemskheterna så att vi skulle kunna avsluta det. Hur idag, 1995, hur ser det ut nu? Ja, vi ser ju mycket av det här komma tillbaka. Fourisson nämndes här, och han är inte professor för övrigt. Det går att göra honom allt för stor ära. Han är avsatt från en tjänst på grund av att studenterna protesterade mot honom. Men alltså, här har vi då ett fenomen där olika grupper sprider som en internationell storindustri påståendet att förintelsen är påhittad, judarna har hittat på alltihop för att tjäna pengar. Nazisterna var egentligen ganska trevliga prickar och så vidare. Och var kommer den här boken upp? Var kommer den in i det sammanhanget så att säga? Ja, den bidrar naturligtvis till att göra bilden av nazismen glättad. Det är bara att titta på hur boken ser ut. Och i den här upplagan, eller den här del 2, finns ju inte ens en kommentar. Det finns inte ett förord en gång som talar om vad det här egentligen var och vad det ledde till. Förutom 10-20 rader på baksidan med en slags alibi-kommentar. Mm. Så att sättet att ge ut den här tycker jag är skandalöst. Innebär det att du anklagar alltså Kalle Hägglund för att han som förläggare bidrar till att göra de här irrlärarna kända? Alltså. Ja, alltså jag tycker det han säger här är väldigt genomskinligt. Han ger ut den på det här sättet, man kan få den för några tior. Han trycker en mycket, mycket stor upplaga av den. 10-20 tusen eller vad det är. Och det är klart att om man gör på det sättet i den situation vi har nu, när nynazism gör sig bred i olika delar av världen och inte minst i Sverige, så är det klart att det uppenbara syftet är att tjäna pengar på allt sammans. Mm. Men om man inte ska ut en pocket i Sverige, men det kan man göra i England utav stora förlag, etablerade förlag, det kan man göra i USA. Det är ingen skillnad. Men ser du något argument kunskap i det här att göra den glättad, göra den billig, göra den så oerhört tillgänglig? Det är unikt. Den kom ut 1970 som pocket. Vanlig pocket utgörande, den har kommit ut i England och USA. Så jag tycker man kan lämna den frågan och gå in på varför de inte vill att det ska spridas brett. För att kunskapen blir ju inte sämre för den sprids brett. Det är precis som den ska stoppas in ett skåp som i gamla Sovjet. Och tyskarna som nu hejas på utav många som har beslagtagit den. De gör hembesök, de ringer och pratar med Tina att de inte ska släppa in bidrag. Jag tycker det är liksom saker som går igen lite som ni också borde känna igen från förra svängen, historiskt sett i alla fall. Och då, ja, ligger inte någonting i det här? Alltså att få en slags bokbålsmentalitet för att förbjuda det? Det här Kalle Hägglund säger, det är ju både löjligt och halvt förolämpande. Kan du låta bli avbryta mig? Det är ju så här som jag sa inledningsvis, den här boken är något av det värsta man kan tänka sig i form av hetspropaganda mot judarna, värsta form av antisemitismen. Och det ska man kunna lov att publicera i en demokrati. En demokrati måste på det här området, liksom på alla andra, sätta upp vissa gränser. Jag menar, vi måste ju ha ett samhälle där som förklarar vad man anser vara riktigt, vad man kan göra till en viss gräns. Och även vad man kan publicera. Detta är inget annat än skir judehat. Men det skulle innebära då att det som är den här boken, det är hets mot folkgrupp. Ger man ut den här boken borde man ju alltså då antingen beslagta den för hets mot folkgrupp och helt enkelt straffa de som ger ut den. Är det det du menar? Ja, i alla fall vet vi ju att om man tar ut delar av den utan och säga något speciellt omkring den så blir man ju straffad i Sverige. Det visar ju Ahmed Rami. Han använder ju det brottstycket nu, Mein Kampf, och det blir han fälld för.
Håkan Holmberg, är det så att den borde förbjudas, att det är så allvarligt det här texten i den här boken, att så långt borde man gå? Nu har ju förlaget varit så smart så att man har försett del 1 med ett förord som gör att då kan man hävda att syftet är ett annat. Och det finns inte i den här. Det finns inte i den där. Men det innebär alltså att det är väl tveksamt om det skulle gå att få den här fälld för hets mot folkgrupp, därför att man har varit smart nog att uppträda på det här sättet. Men vad det egentligen handlar om, det är ju att Kalle Hägglund tar inte det ansvar för vad han ger ut som varje seriös förläggare borde ge ut. Det är ju, oavsett vad lagen säger, så är det ju inte så att allting som råkar finnas tillgängligt som skulle kunna publiceras bör publiceras. Utan det här är något som inte bör publiceras annat än möjligen i någon liten upplaga så att det finns tillgängligt för forskning och för bibliotek och så vidare. Du som liberal, du pratar ju så att det man blir lite rädd. Vad blir kunskapen sämre av att den sprids brett? Och vad ligger mitt ansvar? Vad ligger mitt ansvar? Jag har gett ut den, jag tycker man ska läsa den för att lära sig att kunna bekämpa nazismen. Du vill hålla undan den. Det, men det finns ingen etik i ditt sätt som skulle kunna, alltså en försiktighetsetik från din sida? Jag är försiktig. Jag har ett långt förord att ha en etablerad antinazist. I den första kunskap. Delen av det, men inte i den här? Ja, det finns en kronologi där de hänger ihop alla, ja. Köper dem tillsammans. Okay. Så att man ska inte göra någon finess, det är ingen finess att säga att de skiljs åt. Sista ordet, 1995, antisemitismen, det här borde vi alltså egentligen inte ut. Nej, inte på det här sättet. Utan boken bör finnas tillgänglig på svenska. Men det är en helt annan sak än att sprida den på det här som en folkupplaga. Som precis vilken bok som helst på detta glättade sätt. Och jag undrar, vad är nästa steg? Ska Sions vises protokoll, världshistoriens mest ökända förfalskning i antisemitisk stil, publiceras som nästa utgåva? Dokument. Kort ja eller nej, inget annat. Det är ett historiskt dokument, jag står för att jag gett ut den här. Det har ingenting med Sions vises dokument att göra. Tack, är det nästa eller inte? Tack för att ni kom hit. Man kan tala om en stjärnsmäll som heter duga som inträffade här alldeles i veckan. Glöm dina stjärntecken, de gäller inte längre. Ormbäraren har nämligen gjort entré. Och en stenbock är inte en stenbock och en skytt är inte en skytt och så vidare. Engelska astronomer kommer det här avslöjandet som i varje fall borde fått astrologins grundvalar att skaka lite grann. Ett nytt tecken som stör ordningen i kosmos eller vad det nu kan vara. Roger Argehov, vad är det som har hänt egentligen? Ja, det har inte hänt någonting mer än att man har publicerat det här. Den här ormbäraren har varit känd länge. Det är en stjärnbild som är ovanför skorpionen och fötterna så att säga går ner i skorpionen. Och det är inget nytt. Nu börjar du tala så där oerhört astrologivetenskapligt. Du menar att det här som man säger då, det är bara någonting som man har skrämt upp de som nu tror på allt det här med astrologi? Ja, det är ju ett angrepp mot astrologin. Men ett angrepp... Varför då angrepp? Ja, varför man har angripit, det vet inte jag. Nej, men du kan ha en teori om att man drar till det här göra det lite suspekt att tro på det. Ja, självklart. Det är ju det som är syftet. Tror du på det? Jag tror på astrologi, ja. Oh, ja. Jag är astrolog. Ja, men du kan ju vara kommersiell. Nej. Det, man blir inte rik på det. Nej, men det är ju på det här sättet också, va, att man blandar ihop saker och ting här. De här stjärnbilderna har överhuvudtaget ingenting med de astrologiska tecknen att göra. Mer än att de olyckligtvis, vill jag säga då, har gemensamma namn. Mm. Så de här, man säger ju att de här tecknen inte längre passar överens med stjärnbilderna. De har förskjutit sig på något sätt och därmed har tecknen förskjutits. Och så har man fört in ett 13:e tecken. Ja, det har man inte fört in, det har alltid funnits. Aha. Det har alltid funnits. Så du kan alltså lugna alla nu med att det här är egentligen ingenting nytt. Det har funnits och det påverkar inte, eller vadå? Jo, nej, det gör det inte. Det har inte med vartannat att göra. När man säger så här att nu har tecknen förskjutits och passar inte längre överens, då antyder man ju att förr i tiden, och det är då ungefär cirka 2000 år sedan, då passade de överens. Mm. Det vill säga, då stämde det och nu stämmer det inte längre. Det innebär att man menar att förr så var det någonting man kunde tro på, nu ska man inte tro på det. Men vi tar, Alltså, man menar att nu ska man inte tro på det. Nej. Samtidigt menar man att man skulle inte tro på det förr heller, fast det säger man ju inte.
Det är ju förtäckt. Och skillnaden här är att de här tecknen som astrologer använder, de kan inte stämma överens med stjärnbilderna. Har aldrig någonsin gjort det. Eftersom stjärnbilderna i sig är olika stora. De astrologiska tecknen är samtliga lika stora. Men om man tar det här då, som vi tar upp det där för att vi vet att väldigt många människor är intresserade, va? Mm. Och många är lite smygintresserade så där, och så läser man det, kan man naturligtvis inte tro på, och så bläddrar man upp det här ändå och läser eller söker litteratur och så. Varför tror du att det är så? Varför tror du att vi är så oerhört på det här ändå och krafsar på det? Ja, alltså, mitt svar är väldigt enkelt, för att det är intressant. Ja. Det är ju spännande. Men det finns ju också en massa risker med det här, kan man säga då, att vi blir i händerna på det eller låter liksom en slags låt-gå-livsstil bli förhärskande. Det står i stjärnorna och så bryr vi oss inte om att ta tag i våra egna liv. Ja. De riskerna tror jag är starkt överdrivna, men de finns. Och för vissa människor så vore det bättre att inte alls bry sig om det här, eftersom de blir lite fast i det. Mm. Astrologin ska ju berika livet. Det ska göra att det ger oss något värdefullt. Om det istället begränsar vårt liv, då är det bättre att inte ägna sig åt det. Om vi tar nu ett lejon till exempel. Vad säger du? Hur ska han vara? Ja, då vill jag bara först säga att man är inte ett tecken. Man är alltid en blandning av mycket. Och för att uttala sig om en person så ska man då veta datum, klockslag och plats. Då kan man göra ett horoskop. Då ska man gå riktigt på djupet. Ja. Men okay. Lite generellt kan det vara. Vi säger ändå att vi är lite uppdelade sådär i lejon och fiskar. Är man född i lejonets tecken, då har man i alla fall lite av lejonets egenskaper. Ja, och, det... och då är man ofta ganska självsäker. Jag vet inte vad du är född i för tecken, men jag skulle enkelt kunna säga att då är man ungefär som du. Då är man lejon. Ja, men det är jag ju. Det är lejon. Jaha, okej. Okay. Ska vi lyssna med en? Thomas Ravel, är du med? Ja. Vad? Tjena. Hej. Självsäker där i buren, eller hur är det? Ja, i buren är jag väl där kanske. Ja, hur är det annars då? Ja, det är väl, det är ganska tvetydigt där tycker jag. Man, ibland är man självsäker och ibland är man inte. Det beror på vilken miljö man är i. Betyder det någonting för dig med stjärnorna och det här att du är lejon? Ja, målvaktslejon menar du? Nej, jag vet inte. Lite grann kanske man tittar på det. Man läser en del horoskop ibland och... Mycket passar ju in och det finns ju andra stjärntecken som passar in på mig också, vissa delar då. Ja, om du nu inte skulle vara lejon skulle du tro, och det här nu skulle vara sant, tror du att du är något annat då eller? Oj, oj, oj. Nej, så djupt har jag inte satt mig in i den här. Så mycket bryr du inte om det? Nej, så djupt är det inte faktiskt. Tack för att du... Det är väldigt skoj tycker jag ibland faktiskt. Man kan gissa på folk vilka stjärntecken de är födda i och så. Road och lite på allvar. Tack för att du var med. Maria Scherer sitter i London. Det var ju från London och BBC som de här rapporterna kom. Ja, just det. Såg du programmet? Ja, ja. Vad är du? Jag är skytt förstås. Hur ska hon då vara? Ja, hej Maria. Ja, är det Roger? Ja, det är jag. Jo, då ska man vara ganska framåt. Skyttar, det är de där som alltid vill tala om för alla hur saker och ting är. Jag är själv skytt. Jaha, det är det där. Ja. Ganska optimistisk också, positiv. Stämmer det, Maria? Trevliga och sådär i största allmänhet. Ja, har du funderat på de här rapporterna som kom just ifrån England? Om du vore något annat tecken, vore det möjligt överhuvudtaget tycker du för din del? Nej, jag tycker inte det. I så fall skulle jag varit skorpion och det skulle jag omöjligtvis kunna ha varit. Det kan nog Roger Algehov intyga. Men det är ju, här är det faktiskt ingen som tar det här på allvar alls. Men däremot blev, eftersom man tar astrologin på allvar i England och i många överhuvudtaget utanför Sverige mycket mer på allvar än i Sverige, så blev alla väldigt upprörda här och började värna om sina tecken. Så dagens stora diskussion överallt när man har mött folk är att jag är mitt tecken och så vidare och ruckar inte på det. Man är uppenbarligen stolt och noga med att man har det här tecknet. Är det vanligt i olika kretsar som du känner till att man verkligen tar det här på allvar, att man söker sin astrolog så att säga? Ja, här i England har ju till och med kungahuset, medlemmar av kungahuset, sina speciella astrologer. Men de skulle ju behöva fler, vad jag kan förstå. Ja, men alltså nu ska man i ärlighetens namn säga att till exempel Charles och Dianas äktenskap, det fördömdes ju av astrologer långt innan vigseln hade skett. Så att för en gångs skull kan de ju kraxa och säga vad var det vi sa. Men sen har man ju många historiska personer som till exempel Churchill och Kennedy-familjen, Hitler, Reagan, Thatcher. Alla har konsulterat astrologer. Verkar men, inte bra det där, alltså det verkar men, inte bra. Men märk väl,
som en pusselbit. Det är ju bara en pusselbit av mysteriet människan. De som tror att det här är hela sanningen, de blir naturligtvis djupt olyckliga. Man måste se det som den lilla, lilla bit det är av ett stort mysterium. Men som en pusselbit är det väldigt bra. Tack ska du ha, Maria. Uppenbarligen så kan man säga att det finns den här kritiken. Men för de som kan ta det här på allvar nu så är det inte bry sig om. Alltså. Nej, och nej, det är det inte alls. Och kritiken är inte ny. Den har kommit lite då och då. Okej. Okay. Tack för att du kom hit och lugnade de som vill bli lugnade. Ja. Tack. Tack. Förra veckan så tog vi upp frågan om magnetfältens påverkan av oss och elallergi. Professor Leif Floberg var här i Kvällsöppet och kommenterade Socialstyrelsens rapport som hade kommit om elöverkänslighet. I den rapporten så sägs det bland annat att det inte behövs några gränsvärden på det här området och att magnetiska fält är ofarliga. Har man problem så är det psykiska problem i så fall. Så här sa professor Floberg förra torsdagen bland annat. Ja, det är ju så att det är 15 läkare och därav är det 3 psykläkare, så att man har ju styrt åt det hållet från början, att det är psykiskt. Ja. Och det är klart att jag, för mig är 1000 ampere i en kraftledning inget som är psykiskt, utan de finns det verkligt, alltså. Ja, det är verkligt, det kan man alltså mäta. Ja, det här uppfattade ju väldigt många faktiskt, Socialstyrelsens rapport, alltså inte bara professor Floberg som en mer eller mindre en skymf emot tiotusentals elöverkänsliga. Och Magnus Svartinger, du är välkommen hit. Du har suttit som sekreterare i den här utredningen. Det var många läkare som fanns i den. Är det inte att ta folk på dåligt allvar där? Jag skulle vilja börja med att säga att de argaste kritikerna är de som inte har läst rapporten. Ja, för att det är väl att säga, om det nu är ändå så att ni har gett ut det här och jag har läst en rätt rejäl sammanfattning av rapporten. Så nog ligger en del i det här, att ni skjuter över det, säger att det här är mer ett psykiskt problem. Det gör vi inte. Vad vi har sagt i rapporten, det är att det går inte att med någon test ställa diagnosen att man är elkänslig. Mm, men, och därför så får man överskjuta det här till ett psykiskt område. Nej, det är felaktigt tolkning, utan man har gått igenom materialet och letat mekanismer. För det är ett allvarligt problem. Det är många som har besvär. Och det är ju därför vi har gjort den här utredningen. Och det bästa hade ju varit om vi hade hittat en enkel mekanism och säga det här är det, låt oss försöka åtgärda det. Nu är det inte så, utan vi har sammanställt kunskapsläget. Och då har vi sett det att där det finns visst stöd, det har varit att psykologiska mekanismer för upplevelsen av besvär spelar roll. Men det är ju inte psykisk sjukdom. Det är ju som om du tänker att du har ont i magen. Och så tittar man ner i magen och hittar inget magsår. Du är fortfarande så att du har ont i magen. Men har du någon känsla för att de här människorna ändå, massor är det ju faktiskt i Sverige som upplever det här. Att de känner att ni sviker dem på Socialstyrelsen, att ni inte tar dem på allvar. Tvärtom, det framhålls i rapporten flertal gånger att det här måste tas på allvar. Patienterna ska utredas förutsättningslöst från sina symptom. Mm. Och då så kan man ingenting se. Det är ju ungefär det som ändå rapporten kommer fram till. Man kan inte ta på det här. Och det är ju det som professor Floberg säger också. Det här är en 20-års inkubationstid. Det finns anledning alltså att vara mycket försiktigare. Jag skulle frågasätta Leif Flobergs källor till sina påståenden. Det vore bra om han deklarerade var han får sina påståenden från. Ja, nu har vi inte honom här, kan inte göra det. Men om man ändå skulle fråga dig då, vad beror det på att ni på Socialstyrelsen faktiskt i era egna lokaler har elsanerat på ett par ställen åtminstone som vi känner till? Ja, det är riktigt att fastighetschefen på Socialstyrelsen har då på önskemål från personalen genomfört en ombyggnad av elsystemet så, med anledning av att de ville sanera. Så fastighetschefen, han är lyhörd för människornas oro, men Socialstyrelsens ledning bryr sig inte om den. Det är kontentan. Nej, kontentan är att den här rapporten har inte kunnat dokumentera att man kan få elöverkänslighet i några test och undersökningar. Men den har ju heller inte så att säga, kunnat utesluta. Vad vi säger det är att välj inte ut en faktor i situationen och till varje pris bevisa att det måste vara elektromagnetiska fälten. Det anmärkningsvärda är ju att så många människor framför bildskärmsarbete har fått besvär. Titta på hela situationen. Mm. Men nu är det många som känner sig kränkta faktiskt av den här rapporten och det tycker du inte att de egentligen behöver. Där står en kamera.
Du, säg till dem du, som känner sig kränkta, du behöver inte vara rädd, be om ursäkt eller säg uppsök psykiatriken. Du får säga vad du vill, varsågod. Jag tycker inte att man ska uppsöka psykiater, utan jag tycker man ska följa den rekommendationen har och diskutera problemen med din allmänläkare eller företagsläkare. Och vara öppen för att det kan finnas flera möjligheter till dina besvär. Det är också värt att göra en allmän medicinsk utredning för att diagnostisera behandlingsbara sjukdomar. Hittar man ingenting så måste man ändå försöka hantera sin situation och sina besvär. Det är det och ni tänker ta det här på allvar? Absolut. Svaret är ja. Tack för att du kom hit. Då ska vi säga att man kan ringa till det här programmet om man har synpunkter på programmet, om man vill komma med programförslag eller vad man än vill säga. Och ring då på telefon 837-222 med riktnummer 031. Glöm inte det där riktnumret 031. 837-222. Igår så talade vi om bland annat vräkningar i Kvällsöppet. Vi fick såna här reaktioner på vår telefon. Jag tycker att det är en skam för vårt samhälle och i alla samhällen i alla länder att man kan sätta folk på gatan genom vräkning. Hela samhället måste skärpa sig. För att det här kommer inte att gå. Lägenheter står tomma i Skellefteå. Men det finns uteliggare. Och det, sånt är inte schysst. Jag blev vräkt ifrån min lägenhet på olika omständigheter. Fast jag hade en insatslägenhet. Jag kunde betala hyran omgående. Men hon nekade mig. Sociala fick jag ingen hjälp av. Så jag hade ingenstans att bo. Och jag sa till henne detta. Jag har ingenstans att bo. Var sover du, sa hon då. Jag är i min bil. Det är 10-15 minusgrader ute. Och det måste väl vara kallt, svarade hon då. Hur fan är det samhället skapat då egentligen? På 70-talet så kom filmen A Clockwork Orange. Man kan säga urverksapelsinen skulle man möjligen kunna översätta den till svenska. Det var en film om ultravåld, om en slags framtidsvision i om ett känslokallt och ett väldigt våldsamt samhälle. Redan då så var det många som menade att den där filmen aldrig borde ha gjorts. Med Falun och med Bjuv och med Sturekompaniet på näthinnan så kan man möjligen säga att vi har fått nya dimensioner på våldsfilmer och på medievåldet. Nu så blir Anthony Burgess roman A Clockwork Orange, nu blir den teater här i Göteborg på Angeredsteatern, har en premiär nu till helgen. Borde den teatern ha gjorts? Är det ett spöke från en förgången tid som man nu tar upp igen? Är det våldspropaganda och kan man överhuvudtaget göra kultur eller göra våld till kultur? Är det ett inlägg i våldsdebatten? Ja, vi har tagit några bilder från den här föreställningen och ett litet utsnitt ser ut så här. Se själva. Clockwork Orange är det vårens mest spektakulära teaterhändelse. Jag har en naturlig distans till det. Och det kan ju vara ett problem med pjäsen också, att vi lever inte där, vi som spelar de här karaktärerna. Mm. Men de som lever där, hur tror du de uppfattar det? Förhoppningsvis så känner de igen situationen och kan tänka vidare utifrån den. Mm. Jag hoppas att det är så. Vad är det som händer där i pjäsen? Jag är på väg hem och det kommer ett gäng som försöker och våldta mig. Jag tror att det är fler kvinnor idag som är rädda i din ålder. Ja, absolut, det tror jag ju. För att det är ju liksom, ja, det är ju många ungdomar som är ute och så och slåss och dricker för mycket, använder olika droger och så, som liksom inte vet vad de gör. Stanley Kubricks gamla film Clockwork Orange har idag blivit kultfilm hos de engelska skinheadsen. Nu kommer pjäsen som tar sikte på framtiden. Året är 2004 och brutala ungdomsgäng sprider skräck och rädsla i samhället. Huvudrollsinnehavaren Alex leder sitt gäng genom missbruk, misshandel och våldtäkter. Något som Alex gillar. Som han säger, det jag gör, det gör jag för att jag gillar det. Vem har pratat med dig om sådana saker?
Kom hit ska du få din jävel på tjasken. Ifall du har någon tjask. Vad råkar du ut? Ja, jag råkar ut för... Ja, vad ska man säga? Man, jag var ju med i Billy Boys gäng då. Så blev jag nedslagen av drogisar så här. Alex drogisar. Och så innan dess så har vi våldtagit en flicka då. Så hon klöst mig om man säger så. Vi ska nog hota honom. Ni behöver inte hålla på längre. Ni har bevisat för mig att allt det där bratsandet och tolvchockandet och dödandet är fel. Fruktansvärt fel. Jag skulle vilja påstå att de här människorna finns idag. Har funnits länge. Fast Sverige har varit ganska förskonat. Men i många länder så tror jag att Clockwork är rena kindergarten. Alltså. Det är helt klart så att jag får ta fram sidor från mig själv som av mig själv som jag inte är särskilt stolt över. Liksom. Jag blir förvånad över hur roligt det är, helt enkelt. Bara ett utsnitt utav några av scenerna. Ganska långa våldscener finns det i föreställningen. Här nu så finns både regissören, huvudrollsinnehavaren och stadsteaterchefen i Göteborg. Det här är alltså en underteater, Angeredsteatern, till stadsteatern. Håkan Lindé, du är regissören. Vad är det du vill säga med det här? Den här uppsättningen är ju, skulle man kunna säga, ett försök att skildra katastrofen innan den inträffar. Det är en pjäs som inte ger några svar på varför det är så här eller heller ger några lösningar på problemet, utan jag hoppas att det blir en föreställning som sätter igång en diskussion och att folk har ett behov av att... Det är er målsättning, det är målsättning. Men när du säger det här innan den inträffar, det räcker ju att nämna de här våldshändelserna som redan har hänt. Ja. Många använder filmen Clockwork Orange. Det är kultfilm i vissa skinheadskretsar och i vissa högerextremistiska kretsar. Mm. Då är vi ju redan där. Vad sa du? Då är vi ju redan där. Då blir ju nästan visst föreställningen instruktion i våld. Ja, nej, det tycker jag inte att den är. Utan vår föreställning den har dessutom ett annat slut än vad romanen och filmen har. Den föreställning som då slutar med att Alex, efter att han har gått igenom allt det här, inser att det inte är roligt längre, att han lämnar den. Det är så vår föreställning slutar, till skillnad mot filmen då. Mm. Men det finns, ja, vi kan höra Johan Gry, vad säger du? Du spelar den här rollen. Ja. Är det tungt att spela en sån här roll? Är det, hur mår man så att säga? Niklas som sa det att det är jobbigt. Alltså, och det är lättare att bli misshandlad än att misshandla om. Men jag skulle vilja säga att nu har ni betonat liksom våldet. Och det är mycket våld. Men jag tror vår föreställning mer lägger en större tyngdvikt vid Stanleys huvudfråga, nämligen frågan om det fria valet. Mm. Alltså människans fria val. Men här är det en pjäs som alltså, i väldigt hög grad handlar om det här fria valet. Då. Ja. Och som egentligen inte har något riktigt slut då. Som inget slut som pekar mot något alternativ till våldet. Nej. Så är det alltså? Ja. Utan det är ju meningen att pjäsen ska sätta igång den processen i människornas huvuden. Ja, men kryper aldrig liksom in i huvudet på dig de här tankarna, lyckas jag eller misslyckas jag? Jo. Vad händer om du misslyckas? Jag tror inte att vi misslyckas, för teater är så specifikt annorlunda alltså, jämfört med filmen. Film blir så oerhört illusoriskt och våldet i filmen blir ju så... Alltså, det går aldrig att framställa våld på teater på det sätt som man gör på filmen. Fast ni är skickliga. Ni är oerhört skickliga. Jo, i och för sig. Filmen är värre, menar du? Teatern ger en lite annan dimension. Ja, det ger en annan dimension. Mm. Alltså, det skapar en distans samtidigt som det är verkliga människor man ser. Så att det är två olika medier som inte riktigt går att jämföra. Cirkus Sandberg, du och jag och många fler var och såg en repetition här om kvällen. Du var rätt skakad. Jag sov inte.
Du sov inte efter föreställningen? Och jag älskar teater. Jag älskar det mediet att nå människor. Det sättet att bli berörd och att beröra. Mm. Men vad kände du själv när du såg det här och efteråt? Då? När du försökte beröra vad du har sett? Jag kände alltså att teater för mig, och så som jag jobbar med ungdomar som dramapedagog då, att det fanns inget utrymme, det kom så tätt. Det var så plågsamt tätt att utrymmet till gensvar eller eftertanke inte fanns. Tror du att de misslyckas med det som är deras syfte? Alltså att det här skulle vara ett inlägg i våldsdebatten, ett antivåldsinlägg? Nej, jag tror på ett sätt att det här var så... så plågsamt att man inte kunde värja sig. Ni var så nära med den nakna kroppen så det är möjligt att ni lyckas, därför att det är inte likt något annat jag har sett. Och jag har Men du mådde dåligt. Ja. Lars Åsbrink, du har jobbat mycket med såna här, som analytiker, utav, inte minst av film, men överhuvudtaget som medieanalytiker. Fungerar våldsskildringar som antivåld, tror du? Ja, faran är ju, när man såg det här i monitorn så blev det ju då närbilder på våldet. Men faran är väl när man går in och gör det verkliga våldet på en film eller på en scen. Att man då gör det verkliga det scenvåldet så att det ligger alltså lika tätt som det verkliga våldet. Ja, men då får vi, vårt öga sluter sig ju dit och här blir det ju koreograferat våld som ingen, är väldigt nära. Ja, då får vi ingen möjlighet liksom att skilja. Fördelen med en teater, det är ju att vi där kan orka titta på det verkliga våld. Så man får inte driva kanske, när jag inte har sett den här föreställningen. Men om man driver så att säga det verkliga våldet upp på teaterscenen och gör det bättre än det verkliga våldet, då blir det ju en negativ effekt av det. Mm. Därför måste det alltid finnas en konstnärlighet och en mycket, mycket djup tanke hos de som gör den här typen av våld på en scen. Så att den aldrig går upp till det verkliga våldets kant eller över där. För då blir det positivt. Det här ska ut som skolföreställningar bland annat. Ja, men då finns det ju den chansen att de som är emot våld, de kommer ju tycka att den här pjäsen är jävligt bra av den anledningen. De som är för våld, de kommer ju bara se de här våldscenerna. För de kan ju ta ut dem. Och då blir det positivt. För då har ju de som har gjort pjäsen sagt att vi legaliserar våldet åt er, fortsätt. För de kommer ju inte att förstå den rundgången att vi ska... Den konstnärliga biten försvinner, för de får ju inte den då. Per Svensson, du kommer precis från föreställningen, så kvällens föreställning. Ja, det gör jag. Jag tycker att det är en mycket bra bok och en mycket bra film och en mycket bra föreställning. Alltså, jag tror personligen, exempelvis sådana här program egentligen, det stora hela egentligen är mycket, mycket farligare. Därför att de ingår ett stort massmediaskval som så att säga urholkar gränserna mellan verklighet och fiktion och bilder och verklighet för många ungdomar. Den här pjäsen däremot, det kan man verkligen tala om ett meningsfullt våld. Men det är ett intellektuellt och moraliskt sammanhang. Alltså. Mm. Anthony Burgess är en katolsk moralist som resonerar om det onda och det goda och säger att vi är människor, och är vi människor så har vi också möjlighet att välja det onda. Och det är oerhört viktigt att vi slår vakt om den rätten. För annars är vi någon slags totalitär 1984 års samhälle. Och det är det pjäsen handlar om. Jag tycker det är en mycket bra pjäs. Ulf Kjellgur, som är teaterchef, du har tagit det här beslutet att ändå sätta upp den här pjäsen ytterst. Vad tror du att ni gör med den här? Jag tycker den här uppsättningen väldigt väl ställer brister i vårt samhälle under debatt. Som till exempel bristen på goda förebilder. Föräldrarnas bristande intresse för att fostra. Och det bristande intresse för sina barn. Mm. Alltså man hoppar över potträningen och ger dem en hundralapp istället. Men just det här med bristen på goda förebilder, ja, det tycker jag, det lämnar mig. Det är syftet så att säga, och du tycker att man gör det också? Ja, lyckas 100%. Men om du ser då den här risken, här finns det symbolspråk, här finns det människor som är rätt så, ja, ganska så att säga, 1995 års våldsungdomar också. Blir det inte en instruktionsföreställning i våld? Nej, det tror jag inte. Det kan i sådana fall drabba bara endast marginellt. Jag tycker att moralen är så stark både i grundtexten och i Håkans uppsättning och i hela ensemblens framförande. Så att det är så ytterst marginellt, så det får vi alltid räkna. Ingen spekulation. Ja, för att tillägga en sak. Hela den här debatten har vi varit medvetna om och tagit. Det har varit
många inmangsamma har ju varit oerhört tveksamma och så. Så det är ju ingenting att man bara, att det liksom är lättvindigt, geschwint beslut det här. Men med föreställningen så har vi också ett lärarmaterial som vi trycker på lärarna som de får gratis då, för att följa upp med en diskussion efteråt. Och vi har också samarbete med en forumteatergrupp som också gratis kan beställas från teatern. Som åker ut i klasserna alltså. Och ja, forumteatern är speciellt. Det kan bli mycket snack om det blir lite seminar. Men då för, den här spekulationen i vår, finns det aldrig någon risk att ni sitter och spekulerar i det? Vi får väldigt mycket folk i den här föreställningen. Vi gör bra kassapjäs av det här och så vidare. Nej, jag tror det goda syftet kommer att överskölja allting annat. Men jag tycker teatern har alltid varit och är i det här fallet en väldigt bra plats att skildra nutiden. Mm. Och i sådana fall så föredrar jag då om det våldet i den här fiktionsvärlden framförs inom teaterns väggar. Teater bättre på än film till exempel, det har vi varit inne på flera dagar. Mm. Alltså. Och det kan man ju förstå att ni tycker ju sig. Men efteråt. Frågan om teater kontra film, den är naturligtvis väldigt intressant överhuvudtaget, medievåldet. Och det är oerhört aktualiserat, inte minst bara i förrgår natt. Normalt när vi talar om våldskultur, då är det ju våld som sprids på film och via video. Natten till igår så höll president Clinton ett tal till kongressen. Och hans budskap i det talet gick inte att ta miste på. But you do have a responsibility to assess the impact of your work and to understand the damage that comes from the incessant, repetitive, mindless violence and irresponsible conduct that permeates our media all the time. Även om kongressen har blivit väldigt konservativ efter sista valet så kan man säga att det var ingen tvekan om att det var mycket entusiastiskt mottaget den här kritiken mot filmindustrins sätt att göra våldsfilmer. Det är ert ansvar att analysera effekterna, säger utav arbetet, av de skador som orsakas av det ständigt upprepade meningslösa våldet. Och det oansvariga beteende som hela tiden genomsyrar våra medier. Det är Clintons ord till nationen och förmodligen någonting som berör oss alla. Det är inte konstigt egentligen att han säger så här, därför att filmindustrin är under ständig debatt och måste ta sitt ansvar, menar många. Den film som just nu debatteras allra kraftigast, det är Oliver Stones film Natural Born Killers, översatt född mördare. En film som nu i Sverige bara har setts av 110 000 svenskar. Well, you can tell by the blood and carnage all around me that the final chapter in the book called Mickey and Mallory has yet to be written. Are you in danger, Wayne? Can you tell us? Are you in danger? Terrible war is broken out here, unlike anything I've ever seen. The commander, the cop, Batonga will stand alongside them. What's happening, Wayne? Lars Åsbrink, när du såg den här filmen då, här har vi den här skillnaden mellan filmvåldet och teatervåldet som vi talar om, och väldigt tydligt här. Den här filmen, vad säger du då, när du såg den? Ja, när jag kom ut så fick jag ju frågan, och det jag direkt sa det var ju att här är jag ju ställd. För att den här filmen borde ju alla människor, om man då tar den, den skulle vara från 18 år, men alla borde ju se den samtidigt som den skulle totalförbjudas direkt. Det var den absoluta känslan jag hade. Det är ju en radad mängd, den är ju fruktansvärt skickligt gjord, och det tycker jag, men det är ju en mängd rader utav små reklamfilmer. Men Oliver Stone har ju också den här ambitionen att genom våldsskildringarna så ska han skapa en slags antivåldsattityd. Och den går ju runt då, så att våldet som man vill komma åt skapar våldet. Och det klarar man ju inte i film. Det kommer ni att klara på teatern. Jag har inte sett den föreställningen, men jag är ju glad att det fälls upp en teaterpjäs istället för filmen som då Stanley Kubrick inte själv tyckte om. Men den här filmen kommer ju inte att skapa då ett bättre klimat bland de som vill ha, alltså utverka våldet. Det är där svårigheten ligger. Du är tveksam till den här filmen, att den borde visas ens alltså? Ja, samtidigt som den är ju ett mycket, mycket skickligt dokument. Den är skickligt gjord, så hela tekniken och hela sättet att göra konstnärligheten som han står för, den vill jag ju samtidigt inte förbjuda. Nej, den borde alltså, vi borde ha en helt annan gräns på den, och vi borde, ja, jag ställde inför den. Jonas Södman, 40 filmer har du sett sista året, va? Ja, just det.
Du skrev en insändare igår i en stor kvällstidning och sa att det här är en löjlig debatt lite grann. Ja, jag tycker att de verkar ha tappat kontakten lite med verkligheten. Man kan diskutera om såna här filmer som National Born Killers, om de har någon antivåldspåverkan eller inte. Det kan jag inte uttala mig om, men däremot är jag helt övertygad om att de ökar inte våldet i samhället heller. Det tror du alltså? Det är jag övertygad om. Du har sett naturligtvis den här filmen också? Nej, tyvärr inte den. Inte den, men många andra? Många andra, ja. Och definitivt ingen påverkan menar du? Nej. Jag tycker det är lite löjlig debatt, för om man tänker en människa då, med allt som den har påverkats av under sitt liv. Och sen tror man att filmen har som påverkan. Mm. Sen har vi då en censur i Sverige som klipper i filmen. Du tror inte att det påverkar? Nej. En polis har vi här, Thomas Fuxborg. Vad tror du? Ja. Både teaterpjäs och film och den här typen av intryck som vi ger varandra, så att säga. Hur påverkar det oss? Framförallt när man såg den här filmen av National Born Killer, så blir man skrämd när jag tänker på den här med gruppen av ungdomarna som jag arbetar med, den här referenserna. Jag menar, det kan ta mig alltså i 40 minuter att vara ute i en årskurs 1 och försöka prata med en kille i årskurs 1 om att American Wrestling, som man visar på en annan kanal klockan 11 på söndagmorgon, att det är på låtsas. Och när man tittar på de här referenserna och de här ungarna som växer upp med föräldrar då, för det är ju det handlar om. Det är inte ungens fel att han sitter och tittar på sånt här. Han sitter och tittar på Arnold Schwarzenegger på söndagkvällar. Han lever nere i Nordstan. De lever bland de här Laserdome och Laser Quest. Man lever i en datavärld där alla de här spelen fungerar. Det är fotsoldater och det är kicksparkar och allt vad det är för någonting. För en sån här kille kan då en sån här film vara så att säga droppen som får bägaren att rinna över. Hela den här yttermiljön, det är inte precis söndagsskolan man lever i så att säga, utan det är den andra som påverkar. Att de här ungdomarna så att säga påverkas av filmen, det är helt uppenbart. Är du säker på med den här referensen som jag pratar om med de här ungdomarna, så påverkar filmen. Per Svensson, du har jobbat mycket med, eller läst mycket om ungdomsvåld i polisprotokollen och så. Ja, just det. Vad tror du här? Jo, det stämmer. Jag på vägen hit så läste jag just på vägen hit på tåget, alltså förhörsprotokollen med bröderna i Bjuv. Alltså de här Bjuv-bröderna som det slående där just är detta att de lever i en värld som inte har någonting med verkligheten att göra. Alltså en slags fantasigetto skulle jag kalla det för. Men tar du någon sån här film och så väldigt många ungdomar men där menar, därför är det fel att peka ut en enskild film och säga att den filmen gjorde att han begick det och den här handlingen. Det är ju hela den här totala, den här massiva urholkningen av verkligheten som äger rum. Alltså att man inte har någon kontakt med det verkliga levande livet. Men enskilda filmer blir ju lätt kulter. Den här filmen håller ju också på att bli. Jo, ja, men det kan säkert vara så diskutabelt. Men den verkliga droppen som så att säga, får bägaren rinna över är oftast en droppe, nämligen en spritdroppe. Och då tycker jag att om föräldrar är bekymrade över att folk, ungdomar slås på stan, så ska de kasta ut sin fredagsgrogg. Det är mycket, mycket effektivare än att stänga av videon. Det är det det handlar om, så att vi tar ansvar helt enkelt. Men, ja, det men, handlar ju om alla de här bitarna tillsammans, alkoholen och alltihopa. Men sen finns det ju en bit som är ganska det är att du lever på ett speciellt sätt. Du lever upp, du växer upp på ett speciellt sätt. Och vissa personer kommer ju då att gå ut och vilja skada oss och göra det. Det beror ju på deras uppväxt. Men de kommer ju att göra det på det sättet de ser på film och video. Sen tar de ju filmen och videon som ett legalt dokument för att de gjorde rätt. Det är det som är svårigheten. Så de kommer ju inte till oss och säger att vi gjorde fel och rätt. Och så kommer de tillbaka till det. Men den här filmen som du talar om, du var mycket positiv. Egentligen är det så att den borde förbjudas då för en slags ungdomsgeneration som egentligen inte har mogenhet att se den. Men däremot borde den vara obligatorisk för sådana som du och jag då. Så vi ser vad det är för samhälle vi har byggt. Ja, men där jag var fullkomligt ställd. Och ärligt så ställer jag mig då och säger att jag var fullkomligt ställd inför. För samtidigt är det skickligt gjort. Samhället rullar ju framåt hela tiden. Men det svårigheten är ju också för de ungar som ni pratar om här, och de i Bjuv och de här, det är ju att när man pratar med dem, för jag träffar dem ju också, när man pratar med dem så säger de att de kan skilja på film och verklighet. Då har de verkligheten där i filmen, så plockar de in dem. Men de kan inte skilja när de tar ut det och handlar i en krissituation. Det är då de inte kan skilja på det här. Och där ligger faran. Där ligger själva faran. Vad säger du? Film, teater, våldsskildringar, vad är uppmaningen till oss? Gå och se den här teaterföreställningen, det gör det till en bättre människa. Då blir vi en bättre människa dessutom. Och ska man se den här filmen, då får man faktiskt ta och fundera ihop med ett annat. Då man en bra människa när man går då och ser man den. Där blir man en bättre människa, så det tycker jag är helt okej. Föreställningen, sen går man på filmen. Så kan det vara. Kvällsöppet ikväll är slut. Tack för hemskt mycket för att ni kom hit. Vi ska säga att vi är tillbaka på tisdag igen med Kvällsöppet. Och på tisdag, ja då kommer det att handla om vad kan man skämta om egentligen? Och det kan handla om, vågar vi skämta om Estonia, och vågar vi skämta om Stureplansmorden, vågar vi ens skämta om Olof Palme? Ja, det ska vi reda ut på tisdag. Kvällsöppet är tillbaka då. Titta på Rapport som kommer just nu. Tack för ikväll.